Den här genomgången handlar om lavar. En lav består av en svamp som har små grönalger eller cyanobakterier innestängda mellan svamptrådarna i mycelet. Svampen och algen samarbetar med varandra och är exempel på symbios. Algen är ju en växt som har fotosyntes och kan tillverka socker. Det kan inte svampen. Och genom samarbetet så får svampen socker av algen. I utbyte så får algen skydd mot exempelvis solljus av de tunna svamptrådarna som bildar lavens yta. Svamptrådarna suger också upp vatten ur luften och närsalter från underlaget. Det är svampen som tjänar mest på samarbetet. Svampen kan inte leva utan algen, men algen kan leva utan svampen. Det är vanligt att lavar förökar sig genom att små delar av en lav lossnar. Bitar som hamnar på lämpliga platser fäster sig och börjar växa. Svampen i en lav kan också bilda sporer. Dessa kan bara bilda svamptrådar till nya lavar om de träffar rätt sorts alg att samarbeta med. Systematiskt är en lav en svamp eftersom det är svampen som svarar för den könliga förökningen. Många lavar växer mycket långsamt. Det gäller speciellt skorplavar som växer med 0,1 mm per år. Skadas lavar så kan det ta lång tid för dem att återhämta sig. Man känner till cirka 13 500 arter av lavar, varav drygt 2000 finns i Sverige. Lavar är vanligast på torra platser, men tack vare samarbetet mellan svamp och alg så är det möjligt för lavar att växa på många olika sorters platser, även extrema sådana där varken svampar eller växter kan leva var för sig. De kan leva på marken, på trädstammar och till och med på sten. Vissa lavar bildar ämnen som fräter på sten, vilket hjälper dem att få fäste på klippväggar. I fjällen så täcker lavarna stora ytor på klippblocken. De är viktig föda för renarna. Lavarna innehåller inte mycket näring, men renarna är anpassade för att kunna klara sig länge på lavar. Under den senaste istiden var stora delar av norra Europa täckt av is. Isen smälte bort för cirka 10 000 år sedan. När marken blev isfri så bestod den först bara av sten och grus. Det är nästan bara lavar som trivs på sådan mark. Tack vare symbiosen klarar de sig nämligen utan jord och får sitt vatten ur fukten i luften. Därför tillhörde lavarna den första växtligheten som flyttade in i bland annat Sverige efter istiden. Lavar som dör kan brytas ner av bland annat bakterier och bli näringsrik jord. Därför började bildas jord när lavarna hade invandrat efter istiden. När det fanns jord så blev det lättare för mossor och andra växter att överleva. Man kan säga att efter istiden så kom lavarna först och att de bidrog till att växter kunde flytta efter. Många lavar är mycket känsliga för luftföroreningar. Det förklarar varför det ofta finns fler lavar på trädstammarna på landsbygden än inne i de stora städerna. Lavarna försvinner tidigt om luften försämras. Därför kan vi använda lavarna som indikator om vi vill undersöka luftkvaliteten. Om du vill se om luften är ren där du bor så kan du kolla vilka lavar som växer på träden. Skägglavarna är så känsliga att de flesta inte kan leva nära storstäder. Hittar du skägglav är luften därför troligtvis ren. Hittar du inga lavar alls eller bara skorplavar är luften troligtvis förorenad. Lavar kan se ganska olika ut. Därför delar man in dem i skorplavar, bladlavar och busklavar. Skorplavarna växer som en tunn skorpa på till exempel stenar och trädstammar och kan likna spilld målarfärg. Katlav är ett exempel på en vanlig skorplav. Bladlavar växer också platt mot underlaget, men de har uppstickande flikar. En av våra vanligaste bladlavar heter blåslav. Eftersom den tål föroreningar bättre så klarar den sig även där andra lavar inte kan leva. Även vägglaven är en bladlav. Busklavar liknar små buskar eller hänger ner från grenar. Fönsterlaven är en busklav, liksom skägglaven.